Det vi jobbar med på Umbilical Design är att se hur rymdteknik kan bidra till hållbar utveckling. Därför är vi extra glada att tillsammans med Kvalitetsmässan ha utvecklat en heldags rymdprogram den 12 november. Vi har bjudit in personer från vårt nätverk, både från NASA och ESA, som kommer att bidra med sina insikter om allt från framtidens boende till framtidens mat. Så välkomna den här spännande dagen!